Stockholms stora bolag. ABB plus 0,9. Alfa Laval plus 0,5. AstraZeneca minus 0,9. Atlas Copco A plus 1. Atlas Copco B plus 1. Autoliv STB minus 7,5. Axfood minus 1,3. Boliden plus 0,5. Electrolux A plus 2. Electrolux B minus 3,2. Elekta B minus 0,7. Ericsson A plus 1,95. Ericsson B plus 1,6. Getinge B plus 0,5. HMB plus 6,7. Investment plus 1,75. Hexagon B plus 1,8. Holmen A minus 9,3. Holmen B minus 1,4. Husqvarna A plus 0,48. Husqvarna B plus 0,27. Investor B plus 1. Kinneryd A minus 0,1. Kinneryd B plus 0,5. Lundbergs B. MTG A minus 3,7. MTG B plus 1,1. NCC A minus 1,4. NCC B minus 2. Nokia plus 0,3. Nordea Bank plus 0,25. PAB minus 0,5. Saab B plus 0,2. Sandvik plus 1,5. SCA A plus 0,7. SCA B plus 0,2. Scania A minus 0,2. Scania B plus 1. SCB A minus 0,4. SCBC minus 0,45. Securitas B minus 2,75. SOB A SOB B minus 0,8. Telia Sonera minus 0,01. Trelleborg B minus 0,55. Volvo A plus 0,7. Volvo B plus 0,5. Vad anser du om börsens utveckling senaste dagen? Jag tycker den har varit väldigt jobbig kan man säga. Jag har ingen aning faktiskt, jag kan inte. Okej, men påverkar din privatekonomi på något sätt? Nej. Börsens utveckling senaste dagen? Ingenting, för jag har ingen aning. Du är inte oroad för din personliga ekonomi? Inte på den anledningen. Tack. Tveksam. Du är oroad? Nej, inte speciellt. Tack. Ja. Vad anser du om börsens utveckling senaste dagarna? Jag vet inte hur den har utvecklats. Du är inte oroad? Ta min jacka. Nej, det kan jag inte. Vad tycker du? Har du någon åsikt om... Nej, jag bryr mig faktiskt inte alls. Så är du inte oroad för din personliga ekonomi? Borde jag vara det? Ja, jag frågar. Jag vet inte. Jag hoppas jag inte borde vara det.